För att packa upp en komprimerad fil så använder jag enklast Stuffit Expandern. Och för att kunna använda den så måste jag ju installera den. Så här finns det en del text att läsa som ni bör läsa igenom när ni installerat programmet. Installera den på hårddisken. Install. Tack. Och här har vi då programmet. Då läggs jag, stänger de här fönstren. Stäng, stäng. Då packar jag upp filen genom att ta tag på den komprimerade filen och släppa den på Stuffit Expandern. Och då packar den upp den automatiskt. Och då kan jag dubbelklicka på mappen och se om filerna är där.